Vi ska inte gå till polisen, fattar du det? Nona Vidi, en vän till oss vill prata med dig. Elin var på stationen. Berätta bara vad fan det är som har hänt. Men jag vet inte mer än dig. Jag orkar inte mer, Jenny. Jag orkar inte mer. Jag förstår det. Men vi måste hålla ihop. Hur långt är vi beredda att gå om systemet inte fungerar? Det är två poliser här som vi pratar med.